Hej och välkomna till Kuriotespodden. Jag heter Daniel Johnston. Och som ni ser, ni som tittar på det här på YouTube, så är det så att vi har gäster också idag. Vi ska strax släppa in dem ordentligt. Vi är i full fart med vårt politikertema när vi träffar våra lokala politiker här i Södertälje kommun. Och idag så har ju turen kommit till Sverigedemokraterna. Men vi återkommer till dem om ett kort tag. Först ska min medredaktör här. Oh, det var en fin titel. Erland Kornfeldt heter jag, som vanligt. Och vi tycker att det är kul med feedback, det får vi ibland. Och då kan man antingen säga något på YouTube eller där poddar finns, där vi också förekommer. Eller så kan man mejla på kuriotespodden@gmail.com. Det tycker vi är särskilt roligt så här i valtider. Och i övrigt så brukar vi väl representera olika saker, oss själva vanligtvis, men inte nu. Nej, eftersom vi har personer med oss som representerar någonting så tänkte vi också, vi måste ju också, det är fuskigt att bara de får representera. Det är orättvist, helt enkelt. Vad vill du representera för något? Ja, jag brukar ju ta antroposoferna i hela världen. Jag kan ju inskränka mig till antroposoferna i Sverige idag. Okej, okay. Ja, men då följer jag tar rygg på dig. Och sen så representerar jag inte hela Ytterhjärna idag, utan vi representerar bara 60-gården på Norrtuna. För det är nämligen det enda stället jag har bott på. Och Norrtuna, det ligger i Hjärna. Det är ett känt område för oss Hjärnabor. Men... Ja, precis. Då är vi klara med det, va? Vi skickar väl över till er en liten fråga kring vilka ni är. Ja, vad representerar vi? Politiskt sett. Vi hoppas Sverigedemokraterna. Ja, politiskt sett så representerar vi Sverigedemokraterna i Södertälje. Mm. Ja. Och Joakim Hagström heter jag. Bor här i Hjärna. Sen lite drygt 2 år tillbaka i villa här i enområdet. Ordförande för föreningen är jag också. Här i Södertälje då. Det var Södertälje Nykvarn. Nykvarn, ja. För just det, precis. Vi är 2 föreningar som sitter uppe än fortfarande. Ja. Nykvarn är... kämpar för att snart kunna kanske bilda en egen förening där. Då. Ja. Så vi håller på att hjälpa dem på traven här då. Ja. Men vad mer? Politiska uppdrag, vilka sitter du på? Nu ska jag säga, jag har ju varit med faktiskt i politiken sedan 2014. Jag ställde upp i kommunvalet då faktiskt. Sen jag 2013 blev medveten om att en ny politisk riktning faktiskt behövdes. Så jag valde faktiskt att göra en så kallad valkompass då. För att se var stod jag närmast faktiskt. Så jag gjorde faktiskt några stycken olika, exempelvis de här som man hittar på SVT och Aftonbladet och de här. Då var det faktiskt Sverigedemokraterna som stod mig närmast. Då var det i alla fall, och det är det fortfarande visserligen, men det var ju kärnkraft. Och sen var det ju då faktiskt det här integration och migration, alltså människor som kommer hit lite. Att jag tyckte att det var ansvarslöst då. Tyvärr tycker jag fortfarande att det är ingen skillnad. Men vi försöker väl så gott vi kan ifrån vårt håll här då och få en ändring på det. Men jag valde att engagera mig då, 2014, och kom in i fullmäktige i Södertälje. Och där sitter jag kvar än idag. Nu är det omval visserligen, så vi får hoppas att man kan få fortsätta att jobba där också. Då. Vilka nämnder sitter du i? Nämnder, då är det bland annat kommunstyrelsen. Då. Mm. Där är jag suppleant som det heter idag. Då. Mm. Vi har en ledamotsplats där och så har vi 2 suppleantplatser och ersättarplatser. Mm. En av dem har jag då. Mm. Men jag får vara med på mötena lika mycket som alla andra. Och vara med och tycka och tänka. Mm. Och sen är det då tekniska nämnden sitter jag med också idag som ersättare. Mm. Ja. Det är de uppdragen som jag har idag bland annat. Då. Ja. Sen är det något enstaka, och utskott har jag också från kommunstyrelsen. Också infrastruktur och regional utveckling har jag för Södertälje kommunstyrelse. Ja. Bron. Mm. Vad är det, förlåt, så? Bron. Eller tunneln. Ja, precis. Som Boel med flera, eller mest Boel kanske tjatar om att vi ska bygga en ny tunnel över viadukten där istället för motorvägsbron. Och, Trafikverket var på väg att anordna ett nytt byggprojekt här nu som skulle börja redan den här sommaren, vilket... Jag tyckte, det är inte ofta, men jag höll med Boel, det skulle vi inte göra för det skulle orsaka trafikkaos. Och Trafikverket bromsade det och sa att det gör vi inte nu utan vi får ta tillbaka till ritningsbordet och se vad vi ska göra.
Men någon form av ny förbindelse över Södertälje kanal för E4 och E20, det måste vi ha. Ja, ska vi släppa in dig också? Tack. Jimmy Hultberg heter jag. Jobbar i Södertälje på ett stort företag som tillverkar lastbilar. Men inte som Scania-anställda, utan på ett privatägt företag. Jag bor i Hölö sedan 2004. En liten gård där på landet av dem naturligtvis. Och sitter med i Järna kommunens nämnd som ersättare. Ledamot i Hölö kommunens nämnd. Och så sitter jag som suppleant i partistyrelsen i Södertälje. Jag tänkte jag skulle säga någonting innan vi drar igång. Apropå det här med att vara suppleant i en nämnd eller en styrelse eller sådär. Ni ska ju veta att då är man alltså ersättare. Och det som är det är en av de här dolda hjältarna inom den svenska demokratin som jag ser det. Det är allihopa de här fritidspolitikerna. För inga utav er, ni är fritidspolitiker båda två. Du jobbar ju också, eller hur? Ja, precis. Ja, det glömde jag ju säga också. Jag jobbar ju också nästintill mer än heltid. Också på ett stort företag i Södertälje som producerar lastbilar. Och det finns fler företag. Ja, det precis. Det gör det ju också. Inte i Södertälje. Ja, och så glömde jag presentera. Jag är ju familjefar också. Och har faktiskt 3 barn också. Ja. 6, 4 och 1,5 år respektive. Så. Ja. För att suppleanterna runt om i Sverige, ni får ju liksom, har ni yttranderätt, det har ni kanske, men ni har ingen beslutsrätt vid mötena. Men ni ska ha läst in allting lika noggrant som alla andra. Det är sådär, så att det är, man är liksom en supersub, eller vad man ska säga. Vi har möjlighet, jag brukar säga, man har möjlighet att vara med i beslut, alltså suppleanter har möjlighet att säga nej. Och reservera sig, som det så fint heter i protokollet. Ja. Det står att Joakim reserverar sig och då var jag mot beslutet egentligen. Om det fanns ett annat förslag än bara jag då såklart. så den rätten har man som suppleant att säga nej. Sen kan man ju... Ska vi börja lite med politiken? Vi går vidare och vi brukar ju börja då med att fråga partierna vilka frågor ni går till val på riksnivå. Vilka som är de stora frågorna i den här valrörelsen. Så vad säger ni? Vilka är det ni vill prata om? Ja. Det går ju att rabbla upp en himla massa sakpolitik. Men alltså allt som kommer till egentligen vad Sverigedemokraterna går till val på, det är ju liksom att prioritera den svenska befolkningen mer. Vilket inte vi tycker idag att den nuvarande politiken gör. Och det är att ganska nyligen nu så exempelvis då sakligt är ju att partiet SD på riksnivå vill sänka biståndet. Svenska biståndspengar som skickar utomlands. Det är ju ett sätt. Ett annat sätt är ju exempelvis på människor som kommer hit till landet också i sök av asyl och så vidare. Som vår kära partiledare ganska mycket går ut och säger att vad är det människorna kommer hit för egentligen? Är det för att de flyr från sina närområden, att det är oroligt? Ja, det har vi ju sett faktiskt väldigt tydliga tecken på nu ganska i närtid gällande Ukraina. Men nu också är det ju faktiskt väldigt mycket människor som har kommit hit till Sverige och flytt från Ukraina som också faktiskt åker tillbaka för att de vill åka tillbaka till sina, där de bor, sina hem som de har flytt ifrån. Jag känner flera stycken från Södertälje som har kommit till Södertälje men som nu faktiskt när Kiev exempelvis, nu har de öppnat upp samhället igen, vet jag, huvudstaden i Ukraina och börjar återigen att kanske hårt att säga normaliseras, för det tror jag det är nog många som är väldigt trötta på det här som har varit nu. Men det är fortfarande väldigt många aspekter, inte bara nu ifrån Ukraina utan andra människor som har kommit hit också, som fortfarande kanske inte efter väldigt många år har hittat något arbete. Man har inte ens försökt att integrera sig i Sverige eller i Södertälje nu, om vi pratar just lokalt.
som vi vet är en stad som faktiskt har tagit emot väldigt många människor. Och det funkar helt enkelt inte. Och de som röstar på Sverigedemokraterna, de har, som vi kanske säger, de har ju insett det också. Att det funkar inte, för att vi är inte samhällsbärande ekonomiskt sett. Om det inte går runt att människor är en del av samhället och faktiskt jobbar och bidrar till samhället. Och det tycker ju inte, så är det inte idag. Ja. Så det är väl nästan den viktigaste valfrågan egentligen som Sverigedemokraterna har drivit historiskt sett också. Att prioritera den svenska befolkningen. Ja. Ja, ett exempel var det. Energikrisen. Ett annat exempel är ju såklart energikrisen som är väldigt populär att prata om nu också. Ganska nyligen var det väl, om man pratar något enstaka år, då stängde man väl ner någon reaktor här nu då. Efter beslut av vissa mindre partier som har suttit i regeringsställning tidigare. Vi ser idag en väldigt väldans effekt på det här, negativt. Elpriserna skenar iväg. Och det enda som de som sitter och styr idag på riksplanet, de säger att men vi behöver en omställelse. Vi behöver mer alternativa energikällor. Ja, absolut. Men det funkar inte som vi har sett idag, att man bara byter ut kärnkraft som är otroligt effektiv till någonting som exempelvis, nu bara tar jag något av allt, men vindkraft som inte alls är lika effektivt. Och det behövs även otroligt mycket sådana här stolpar med snurror för att det ska komma upp i samma volymer och nivå på elproduktionen. Och ja, i vissa kommuner i Sverige, man har börjat byggt vindkraftparker. Det har ju varit otroliga diskussioner om det också. Att de är inte bra för natur- och djurlivet. De tar död på vissa fågelarter och insektsarter och så vidare. De är fula, de låter illa och så vidare. Och vad är det, om man tittar på fakta också, en snurra kan hushålla med 220 villor eller någonting. Då kan man ju själv tänka, hur många snurror behöver man egentligen? Motsvarande ett kärnkraftverk som kan försörja nästan till hela Stockholm län. Så energipriserna, och nu har ju SD Riks har gått ut och lovat nu till valet att får vi mandat så ska vi se till att exempelvis sänka energimomsen otroligt till minimumnivå för den private och för den företagna. Idag ligger det på sådana nivåer så att med prisbilden idag så gynnar det alldeles för mycket staten och elproducenterna. Så staten måste gå in, regeringen eller vilka som nu vinner valet, de måste ju gå in och se till att till vinter nu att man sänker det här. Ja. Det är helt ohållbart idag annars. Och den tredje är väl drivmedel då, skulle man väl kunna säga. Det kan man ju också säga någonting till det här om valet. Ja. Och så bensinpriser och så vidare. Bensin och dieselpriserna. Bensin och diesel, ja, precis. Och det är ju den här subventionella, den här inblandningen man pratar om också. Reduktionsplikten. Ja. Reduktionsplikten, tack. Ja. Ja. Det är ju någonting också som partiet SD har gått ut och sagt att den här måste vi också, ljuga om jag säger sänka. Jag vågar inte säga ta bort, men åtminstone sänka den också till någon form av minimumnivå enligt EU-krav då. Ja, precis. För idag är det som vanligt att de som sitter i styret idag på Riks, de vill ju vara bättre. De vill ju ligga bättre. Det ska finnas någon bättre känsla att Sverige ska ligga bättre än andra. Så de har ju gått ut och gjort en högre inblandning av våra drivmedel, vilket gör det är ju någon form av bio. Man lägger på en kostnad då. Mm. Enligt oss då kanske helt onödig kostnad. För att man ska vara bättre än andra. Mm. Och det är väl 7% man blandar i diesel i alla fall. Mm. Utav både raps och HVO100. Då. Mm. Och varför det blir så dyrt med drivmedel, det är ju för att de kostar mycket mer än diesel gör. Och det kan man ju undra varför det miljövänliga alternativet är dyrare egentligen. Varför sänker man inte priset så att folk kan välja mer miljövänliga alternativ? Mm. Helt enkelt. Mm. Ja, jag undrar om där. Så det är alltså att sänka energipriser, sänka bensinpriset. Och sen det här med
invandringen, är det, vad är ståndpunkten? Är det noll? Alltså, eller till exempel, hur resonerar Sverigedemokraterna kring FNs kvotflyktingssystemet och sånt där? Alltså, är det helt. Liksom, helt bara nej? Liksom? Eller hur strängt är det, så att säga? Partiet Riks har ju gått ut och det är ju kvoten ska man ju upprätthålla. Okay. Kvotintaget. Ja. Helst ett stopp, men det är fysiskt och omänskligt, omöjligt kanske. Mm. Men och det är ju på grund av att samhället fungerar inte idag, så man måste verkligen bromsa effekterna av människor som flyttar hit, så att man kan börja liksom att hitta ord för, börja integrera de befintliga människorna som ändå inte är det idag. Mm. Och få dem att komma in i samhället. För just nu går det inte riktigt. Vi har en mängd ungdomar som inte får en bra utbildning i skolan, för de hinner inte lära sig svenska. De blir inte en del av utbildningen, för vi har inte tillräckligt med resurser helt enkelt. Ja. Och även bostäder är ett problem, och det är väl också därför Södertälje har valt att bygga 20 000 bostäder på x antal år här nu då. Just det, för jag tänkte att det här är intressant. Om vi kommer in på, det där var lite om Riks. Om vi kommer in på lite mer konkret med Södertälje, politik för Södertälje. Ja, så ni, vad tänker ni om det målet med 20 000 nya bostäder? Ja, till precis. Exempel? Den här Sverigeförhandlingen som är på riksplan som speglar ner på Södertälje då. Och jag minns ju när jag satt på tekniska nämnden, ett sammanträde eller ett presidiummöte kanske det hette på den tiden. Mandat 14-18 där någon gång däremellan. Då fick vi en dragning om det här, och till och med på tjänstemannanivå tyckte man att det här var ett väldigt ambitiöst mål från politikerna. Mm. 20 000 bostäder. På ren svenska, nu kanske man inte får svära, men hur i helvete ska vi nå det målet? Tror jag många tänkte då. Mm. Och det tror jag många tänker fortfarande. För det är helt upp mot skyarna mål. Och det är därför vi bland annat ser den här hysterin av att bygga i Södertälje. Hela Södertälje kommun speglas av det här idag. Det är en bygghysteri helt enkelt. Och handläggarna på bygglovsenheten tror jag aldrig har kämpat så här hårt. Mm. Och det, ja, jag vet inte. Men det målet vill ni ta bort eller reducera eller? Vi vill bromsa upp det helt och hållet i alla fall och titta på vad behöver vi faktiskt. Mm. Vi måste sätta oss ner igen och vad behöver vi och vad kan vi? Ja, sen är det ju inte kvantiteten heller, utan Södertälje har ju en liten historik med byggprojekt som inte kanske har gått så väl. Och det är mycket fuskbyggen och det är folk som köper bostäder exempelvis. Blir ju mer eller mindre lurare. De tror att de köper en bostad som är bra, men så visar sig att man har byggt allting fel. Det finns ett visst område, Moraberg där, som inte är så välbyggt. Och då är det väl bättre att man satsar på att hitta bra tomter som är lämpade att bygga på. Man bygger kvalitativa hus som är byggda för att hålla länge i beständiga material och så vidare. Och sen får man ju gärna bygga hus som ser något sådana bra ut. Och det kan man ju kanske inte säga att man har gjort i Södertälje. Om man tänker sig hur man kunde komma på att bygga ett hus i Slänten där vid flickskolan. Alltså flickskolan är ju mer eller mindre en institution i Södertälje. Och nu har man ju byggt för den helt. Det vart ju inte snyggt. Apropå bygga så har vi en annan sån här klassiker som vi brukar fråga alla partier om. Det som är ännu mer lokalt, och som kanske är till dig Jimmy, det är det här med Södertuna. Exploateringen av industriområdet här i Järna. Mm. Vad tänker ni kring det? Ja, det är ju en helt potatis kan man väl säga. Vi tänker, alltså Södertuna är ju mer eller mindre beslutat att det redan det ska byggas. Ja, precis. Så att vi kan väl inte påverka det i någon större utsträckning, och det tänker vi inte göra heller, för att vi tycker det är en bra idé. Att ett stort företag som kommer hit och vill etablera sig och erbjuda hundratals jobb eventuellt då, det är ju bra för Järna. Och ja.
Vi har ju pratat lite om åkermarken där. Ja. Det finns ju olika delar av åkermark. Mm. Ja. Och den har vi ju i alla fall en mening om att bevara så mycket det går. Ja, om inte, nej, all... om inte alltid, ja, precis. Ja. Vi är ju kraftiga motståndare till att bygga på odlingsbar mark. Mm. Och det gäller ju för hela partiet, det är ju en av våra linjer. Mm. Alltså vi vill ju att Sverige ska bli, börja producera mer av sin egen mat istället för att importera mat. Det tycker vi är väldigt viktigt. Mm. Man pratar om lokal, vi ska köpa lokalt. Men vi importerar ju så fruktansvärt mycket från andra länder. Som kommer med båtar och flyg och så vidare. Så att även om vi skulle producera i södra Skåne så är det ändå mer lokalt. Än att ta det från ett annat land. Mm. Så att det ser vi som väldigt viktigt. Och en annan fördel är ju också med det här Södertunområdet att det pågår, eller har väl historiskt sett pågått en dialog om att det är väldigt mycket trafikrörelser och så vidare i befintliga centrum i Järna. Så med en ett nytt det här Södertuna nu då. Och tanken är väl, det är väldigt, väldigt mycket vad vi vet, det är ju logistikföretag kanske främst som kommer söka sig hit. Men det, vi tror också och hoppas att det kommer vara ett handelsområde också som kanske byggs upp. Vi vill ju inte kanske flytta centrum som det är idag i Järna, som historiskt sett har varit. För där har ju, det är ju ett kulturnav också med Futurum och så vidare då, bibliotek och så vidare. Och det kommer det fortsätta vara. Däremot så kan man kanske flytta en stor del av handeln där alla bilism och så vidare behöver röra sig till kanske det här nya handelsområdet som kanske kommer komma upp då. Det ser väl en fördel med. Ja. Det har kommit upp ett argument i den här debatten som är lite originellt. Som inte handlar om att rädda alla träd eller sånt där. Utan det handlar lite mer om sådär, Järna. Det finns en syn i Järna på att man är en särart. Man är en lite speciell plats här i Järna. Och det är ju ganska mycket antroposoferna som har liksom också hjälpt till med den självbilden. Och då är frågan om man ska få tillåta och fortsätta att vara något lite udda. Alltså att man inte slänger upp ett sån här motorvägsavfartscentrum där som ser ut som precis alla andra motorvägs. Det är en sån här argument som har förekommit i debatten att om det skulle kunna gå att göra så att gärna få fortsätta att vara sin egen grej på något vis. Hur ser ni på den debatten? Jag vet inte om ni har stött på den redan. Det är som ett, ja. Just Södertuna generellt också, eller med Södertuna, hur Järna kommer se ut då därefter, ja, kanske? Eller? Ja, det har ju varit just åt det här hållet att Järna har en särart, både småskalighet, små industrier, inte så mycket jättestora företag, och att man ska försöka behålla den prägeln på Södertuna. Mm. Och det måste ju ni gå in ganska hårt politiskt, och alltså inte bara Sverigedemokraterna såklart, utan alla politiska partier i sådana fall att styra i den mån det går. Mycket går ju inte att styra om man uppfyller bygglov och detaljplan. Mm. Ja, det tror jag majoriteten har varit inne och petat i ganska mycket då. Och man ser ju att fabriksbyggnaderna, det är ju inte bara stålplåt väggarna, utan det är ju lite mer liv i dem. Mm. Taket är ju sedumtak. Mm. Och det tycker jag väl att skulle man exempelvis vill jag lägga andra verksamheter där, i kaffän eller vad som helst, så kan man väl bygga det i den stilen. Mm. Absolut. Ja. Och gärna, det står ju för lite småskalighet och lantlighet, och det tycker jag är viktigt att behålla. Ja, fint. Jag skulle gärna glida på lite andra frågor som jag tycker är, som jag undrar liksom, som frågor till Sverigedemokraterna. Den ena är ju, om jag bara liksom ur mitt perspektiv undrar, så är det, känner ni er utstötta? Alltså det är ju, på vad man läser tidningar och rikspolitik, så har det ju handlat i alla fall historiskt sådär, att det är en annan sorts människor, vi vill inte ha med dem att göra. Mm. Är det så? Känns det så som sverigedemokrat? Historiskt sett så, ja. Fast det är ju ändå, ni har ju 17-18% av relevans, så då är ni ju ganska många då. Tyvärr är det ju så här med någonting som är helt nytt och någon som vågar sticka ut hakan och berätta någonting som faktiskt är, enligt oss. Mm. Och då tyvärr blir det så att
nej men det där kan ju inte vara sant. Nej men det där tror vi inte. Eller att någon som blir för helt för enkelt förbannad på det och inte vill prata med för det. Ja. Så det här är någonting som har präglat varenda SD-representant och jag. Men blir det känslan då lite vi mot dem? Som de tar partiintern? Från vår sida så är vi ju helt öppna och om någon vill prata med oss så det är ju klart att vi gör det. Mm. Alltså innanför väggarna i nämnder och sådär, då är ju vi i princip kompisar med varandra. Mm. Och kan prata med varandra. Mm. Men det är oftast kanske lite också spel för galleri ibland här att man verkar ovänner och sådär. Ja. Mm. Så att, ja. Men det, ja, tyvärr är det fortfarande lite så. Men följdfrågan blir ju, varför är det på det viset? Jo, du var inne på lite det är ju lite det här, någonting nytt, man vill inte riktigt röra det här. Ja. Men jag menar, vi är ju olika partier också som tror på olika saker helt enkelt. Ja. Det tar ju lite tid innan andra uppfattar hur andra är. Ja. Alltså, vi får ju ofta höra att vi är ett enfrågeparti, att det handlar bara om migrationen och så vidare. Men det stämmer ju inte, utan det är ju så pass mycket mer. Det här partiet har ju vuxit, det är ju ett väldigt ungt parti. Är det. Och jag kom ju in i partiet 2018, blev jag medlem. Så jag klev av faktiskt, jag vet inte om jag ska säga det, men jag klev ju om Moderaterna och gick till SD. Ja. Jag gjorde precis som Joakim gjorde, jag gjorde en undersökning. Och det träffade ju mest rätt på Sverigedemokraterna då. Så att, Jag har en till sån här lite lokal fråga. Hur ser ni på antroposofernas verksamhet här i Järna? Är det bra det som händer? Eller är det liksom, hur ser ni på, det är ju till exempel biodynamisk odling, det är skolorna, det är de här hemmen för personer med funktionsvariationer. Det är lite allt möjligt. Det är också sådana som bagerier och vad det nu kan vara. Lite allt möjligt sånt där. Hur ser ni på det? Ja, det lilla som jag vet om antroposoferna. Jag tycker det är bra. Ni satsar ju på att odla själva. Som jag kan ju inte jättemycket. Men ni kör lokalproducerat. Det är väldigt snyggt ute i byn där. Mm. Väldigt trevliga hus. Det är lite kul med den här formgivningen som ni har haft. Och sen, vad jag förstår så använder ni inte väldigt mycket kem när ni odlar. Utan det är biodynamiskt. Det betyder väl att man inte använder så mycket kemikalier. Både småskaligt och ekologiskt. Ja, idén är ju att näringskedjan ska hållas kvar på gården. Ja. Man ska inte ta in och det ska inte släppa ut. Sådär, utan man ska hålla kvar kvävecirkeln eller liksom alltihopa det där, eller kolcirkeln, att den liksom blir kvar på gården. Det är en sån grej. Sen är det ju också så, det finns ju en idé om det som kallas för resiliens, nämligen att det är bättre att ha, som i Järna, vad har vi, 5-6 små bagerier. Det är liksom bättre att ha det än ett stort bageri i Strängnäs som vi får köpa brödet från. Så att det finns en slags, att det är liksom robustare ett sånt system. Och det är också samma sak med det här småskaliga med odling och vad det nu är för något. Att det finns en, det touchar ju liksom vid den diskussionen som pågår, att vi behöver som samhälle bli mer resilient liksom. Mm. Att vi är uthålliga liksom. Vad jag har förstått lite grann så vill ni ju inte överproducera, utan ni vill producera så mycket som man förbrukar. Ja, och det tycker jag är väldigt förnuftigt. Ja, det hade jag tänkt fråga om precis, för det är en sån här, det finns någonting som heter social tregrening. Och det är, Rudolf Steiner hade vissa idéer, alltså nationalekonomiska idéer. Och då är det en av de idéerna i den. Det kallas för, man pratar om associationer. Det vill säga att mellan producent, förmedlare och konsument så finns det en överenskommelse. Att man liksom tar hand om varandra hela vägen från producent. Och då det kallas, eller det pratar man om i termer som association. Och då är det typiskt en sån grej att man tillfredsställer det behovet som finns. Ja, precis. Det är ju det ungefär som du beskrev det. Alltså att
det blir ju mitt emellan marknadsekonomi och planekonomi, alltså att det vare sig bestämmer vad som ska produceras och du låter inte producenten försöka, utan man reglerar det genom en överenskommelse. Jag gärna kommer vi att konsumera 32 ton morötter, ja, vilka kan producera 32 ton morötter och så vidare. Mm. Alltså det är den idén att det ska bli mycket mer hållbart. Alltså biodynamisk odling är ett annat ord som man använder i kretslopp i jordbruk. Alltså, så att det finns ju den typen av idéer bakom det hela. Sen kanske inte på politikområdet, men annars är antroposofi en andlig liksom rörelse. Men det brukar vi inte fråga om eftersom det har inte så mycket med politik att göra. Kanske. Och det är kanske inte så pålästa heller. Jag tyckte det lät ganska sunt, den här förklaringen du gjorde där, men att inte producera mer än vad man behöver. Det låter sunt. Och sen, och från politikens håll, precis som du var inne på, vi kanske inte vet så där jättemycket heller, och vi behöver kanske inte heller veta så jättemycket, för att vi har ju, vad kallas det för, föreningsfrihet, va? Mm. Och så vidare. Och jag tycker det är jättebra att man kan engagera sig med det man tror på och kunna leva efter det man vill, helt enkelt, inom ramarna för vad som är tillåtet och sånt, såklart. Men, en annan sån här känslofråga som man gärna ställer, det var i tidningen i morse, att ni är näst störst parti i Sverige. Hur känns det? Ja, det kan inte kännas annat än bra, får jag säga. Nej, då... Men sen, de där undersökningarna, de är ju liksom... Så är det. Har man varit med lite så vet man att det är valdagen. Det är den enda opinionsundersökningen som gäller egentligen. Mm. Allt annat är... Det kan vara lite vad som helst. Det är just valet som är grejen. Vi tar inte ut någonting i förskott. Mm. Men det är naturligtvis trevligt att vi får mer inflytande. Mm. Men för det blir en sån här, har vi pratat om med några partier, den regeringsfrågan i Södertälje. Kan ni tumma på invandringspolitiken för att hamna i en, om jag kallar det för, regeringssituation i Södertälje, eller avstår ni heller då? Det beror på hur mycket man tummar. Ja, det tror jag. Det är inga alltså jag förväntar mig inte något konkret svar, utan det är mer ett resonemang, eftersom inga politiker vill binda upp sig före valet. Mm. Men det blir ju ändå också som väljare en sån fråga. Mm. De andra, det finns ju några partier då som så här, aldrig SD, andra som har öppnat dörren nu för tiden. Mm. Och så jag är mer ute efter, hur ser det ut från era sida då? Kan ni tänka er och sitta en regering med Miljöpartiet om ni kommer överens? Bara för att du nämnde Miljöpartiet nu, men absolut, om Miljöpartiet skulle gå ut också och möta oss i frågor, exempelvis om att man identifierar de problem som vi försöker lyfta. Mm. Det här med att bromsa intaget av människor som kommer, ja, det får vi väl förhandla om. Men just att komma igång och få rutin på det här med att integrera människor, sätta krav, det är nog det absolut viktigaste. Sätta krav på människor att de ska lära sig. Mm. För idag är det otroligt stor andel som inte behöver lära sig. Varför ska de då göra det? Men, och just om man egenförsörjningen där också. Ja. Men om man nu tänker sig att det fanns sådana krav i... generellt sett, Södertälje, fast det blir ju hela Sverige i sådana fall. Skulle ni då tycka att det är okej med invandring? Invandring är helt okej. Mm. Och det säger ju med Åkesson också att vi har ingenting emot invandring. Men just nu behöver vi begränsa och trycka på paus. För vi har ju tagit in så pass många. Vi har problem med bostäder, våra unga kan inte flytta hemifrån. Vårdköerna är långa, tandläkare och så vidare. Så att vi behöver ju lugna ner den situationen och ta om hand det vi redan har tagit på oss. För vi har inte gjort ett bra jobb på den fronten. Och det är ju egentligen, det är därför vi finns. Mm. Men jag tänker bara, alltså, det är inte egentligen mot Sverigedemokraterna, men om man nu tar till exempel vårdfrågan. Som konsument så är det ju ganska tydligt att det är ju ett eftersatt område även för svenskar. Det har ju inget med invandring att göra. Många så vårdfrågor är ju ganska dåligt tillgodosedda. Även om du kan svenska och kan fylla i alla blanketter, så blir det inte bättre för det. Så det blir väl en allmän politikfråga, kan man säga. Och då är jag ju lite ute efter, såklart, att det inte, vården blir inte bättre om inte tar in och invandrar. Det tas ju nästan inte in och invandrar längre.
där har ni ju lyckats kan man säga. Mm. Så det blir ju ändå en politikfråga, vad ska man göra åt skolan generellt sett, eller vården eller andra? Mm. Jag skulle vilja också kommentera att vården ser nog ut som idag för att det är så himla många som behöver vård. Mm. Som kanske inte också, om man tittar på ja, rent konkret, inte har kanske rätt till det exempelvis. Det är ju också någonting som partiet Sverigedemokraterna går ut till, att akutvård i all ära. Men det måste man ju också titta på. Det är väldigt många människor som vistas i det här landet som kanske inte bidrar men ändå drar nytta av de sociala fördelarna som går att få tag i det här landet. Ja. Och det är också någonting som behöver tittas på, liksom, hur man kan komma till bukt med. Mm. Så fort som de här frågorna lyfts upp, då kommer de här klassiska utspelarna om vad vi är och så vidare, för att det är ingen som vill röra de här frågorna, för då är man helt plötsligt elak. Mm. Men jag tänker, alltså, i mitt perspektiv när man läser tidningarna, så är det ju mer så att så begränsa invandringen, det är väl inte så många partier som är för att det ska vara fritt längre. Nej, det har ju svängt väldigt mycket på de senaste, just det senaste halvåret skulle jag vilja säga. Mm. Men kanske de sista, ja, efter förra valet så har det börjat svänga ganska rejält. KD var väl först ut lite grann när Moderaterna och ville begränsa. Och nu ser man ju till och med S då, som har kovänt och tagit, anammat i princip nästan all vår politik. Mm. Men då kan man, då blir ju liksom någon slags följdfråga. Kommer ni då att vända och ha någon annan huvudfråga eftersom invandring inte verkar vara så aktuellt längre? Jag tror att vi utvecklar oss som parti, ja, såklart. Mm. Alltså, jag har varit helt ställd och glad när jag hörde, det var kanske inte Jimmy, men det var ju partiledningen som gick ut och sa att exempelvis att på riksplan då, att tandvård, det ska nu komma in, det är ett vallöfte liksom från SD, att tandvård ska gå in som vanlig sjukvårds, vad kallar man det för? Mm. Du ska, det ska... Frikortet, ja, men, det ja, men vanliga precis. Systemet. Ja. Ja. Jag bara, wow! Det var ju faktiskt någonting jättebra. Så jag tror att partiet utvecklar sig och försöker hitta andra fördelar med ja, hur man kan bedriva politik där, eftersom att det, som vi hörde, det börjar ju normalisera sig nu med att bromsa människor som ska komma hit nu då. Ja. Men vad skulle då en huvudfråga kunna bli för SD? När vi började så var det lite, lite grann som energifrågan, kärnkraft, drivmedel. Ja, det är ju viktigt nu. Och sen återvandringen naturligtvis. Mm. De länderna där det inte är krig längre. Utan att det finns en möjlighet att återvandra. Det vet jag det. Vi har ju pratats om det. Och det skulle eventuellt... Det var väl förslag på att man skulle ge stöd för det också. Ja, det ska... Man ska kunna återvända till sina hemländer och etablera sig på nytt. Mm. På något sätt att uppmuntra det. Men jag tänker, skulle ni förespråka tvångsåtgärder i ett sådant sammanhang? Eller, för jag menar, det har väl alltid varit fritt att åka tillbaks? Ja, varför ska man göra det med så många fördelar i det här landet? Mm. Och det är ju därför då, antingen, det är ju vi stenhårda på, antingen integrerar man sig i det här landet och blir en del av samhället. Mm. Eller så kan man åka tillbaka till sitt hemland och fortsätta vara en del av sitt hemlandssamhälle. Det är vi stenhårda på. Mm. Men det tycker inte jag förekommer så ofta längre, den här specificeringen. Ibland har det ju varit tal om språktest eller annat, men i SD-sammanhang pratar man ju också om mer nationalistiska termer eller värderingar. Hur kan man säga någonting om lite mer konkret? Hur skulle den här kravlistan se ut för att kallas för integrerad? Jag menar, det är ju också, du tror inte att ni kommer att säga det, men jag menar, så får det bli inte alls jätteintegrerade heller i allt möjligt. Fast ni håller ju er till... Ja. Mm. Ja. Ja, vad ska man säga där? Jag tror man får sitta vid bordet, ja. Kom överens. Nej, men jag tänker, har ni några tankar med en sån lista? 10 punkter, 5 punkter? Nej, om man säger så här, att för att få kunna försörja sig i det här landet så måste du kunna tala svenska. Det är ju nummer ett. Pratar du engelska så är ju det... De flesta svenskarna pratar ju väldigt bra engelska.
Så det är också fine. Du kan göra det förstådd. Men det är svårt att få jobb idag för att det är så väldigt mycket regler och föreskrifter. Och du behöver vara utbildad. Och kan du inte ens läsa så blir det ju ganska tufft då. Vi har inte så mycket enkla arbeten kvar i det här landet. Så att det är ju någonting man skulle behöva jobba mycket, mycket mer med. För de här personerna. Mm. Men därför jag menar, språktest är ju en sak, men om du tittar i vård eller äldreboende, det är ju nästan bara invandrare, eller vad säga. Det kanske sticker ut huvudet lite långt, men jag menar, det finns ändå många yrkesområden som ju blir lite svårt att se hur det skulle se ut utan invandrare, tänker jag. Mm. Problematiken är ju det att man använt det som integrationsmedel att stoppa in väldigt mycket människor i just vården. Och de jobbar väldigt, väldigt bra. Men om man inte kan språket, om man jobbar med demenssjuka människor som redan har problem att kunna förmedla sig i tal och även förstå. Och sen har du en invandrare som inte kan språket, då blir det ju lite svårt. Mm. Och en vacker dag så sitter både vi alla fyra här på ett sånt hem. Och då är det väldigt frustrerande för oss om vi inte kan göra oss förstådda. Jag tänker det kan ju vara en sån här, alltså i alla företagssammanhang så är ju fortbildning ju ganska så att säga, brukligt, både för att behålla medarbetare och för att utveckla verksamheten. Så det skulle väl inte vara så jättemärkvärdigt till exempel i den offentliga sektorn att man har det som en naturlig del, 4 veckor svenska per år är obligatoriskt. Mm. Mm. Alltså något så att säga, lite mer positivt tänk kring, om nu språk, för det tror jag väl många fler partier än Sverigedemokraterna håller med om. Ja. Att det, jag tror inte någon som säger emot dig direkt att det vore bättre ifall man kunde svenska. Mm. Precis. Man skulle nog behöva se över hela SFI-funktionen där. För jag känner några stycken, 3, som har kommit hit till Sverige och börjat arbeta och börjat på SFI. Mm. Och de har inte lärt sig någonting där. Och då frågar jag, men vadå? Är inte lärarna bra? Ja, lärarna står där framme, men det är ingen som lyssnar på dem. Folk håller på med sina telefoner, de går ut därifrån, de sitter och pratar sinsemellan på sitt hemlandspråk. Och de kommer tillbaka. Och de lär sig ingenting. Men jag tänker, om jag skulle tänka som företagare, som om jag hade en fortbildning som ingen lyssnar på och ingen går på, så skulle jag väl fundera på hur jag ska utforma den här fortbildningen på ett bättre sätt. Mm. Istället för att skicka iväg medarbetarna, men då skiter vi och utbildar er. Mm. Så jag tänker mer liksom det här positiva tänket kring... Jag tror att det är ett jättebra tänk faktiskt. Ja. Och det är ju också att ta ansvar faktiskt. Ja. Och se till att då, sina anställda nu då faktiskt bättra på det här och man får en bättre kvalitet helt enkelt. Vi skulle behöva gå ner för andning lite lätt. Ja, känner jag. Men jag vill inte att ni känner att ni inte fick snacka om något viktigt. Så är det något viktigt som vi har missat? Till exempel, hur tror ni det går i valet? Har ni, nu, jag vet ju att alla partier gör ju sina egna undersökningar. Och det kanske man inte ska hålla på och snacka så vitt och berätta om vad man har kommit fram till. Men vad är er känsla både i Södertälje och på riksdagsnivå? Hur går det för er, tror ni? Ja. Det har ju växt, det har nästan fördubblats för varje val. Jag har ju personligen varit med i valet 2014 och så 2018 och nu 2022. Mm. Jag tycker jag får se ett större engagemang i alla fall. Både av nya kommande förtroendevalda men också nya medborgare faktiskt som vet mer om vad vårt parti står för. Så jag tror att jag har en bra magkänsla i alla fall i det här valet. Ja. Har ni något mål i Södertälje? Många mandat tror ni att det är möjligt att få? Vi har ett fullmäktige som består av 65 mandat idag. Sverigedemokraterna fick ju mandat så att vi har 9 mandat sedan 2018. Mm. Och vi hade 9 mandat sedan 2014 också. Jag tror att vi ökar på det här valet.
men utan att vara lite för. Ja, så det är en känsla i alla fall. Och ja, vi ska kämpa på i alla fall. Men ska vi runda? Ja, det tycker jag. Vi har ju sagt att vi kommer göra någon uppföljning efter september. Då har vi alla de här svaren. Just det. Kanske vi återkommer. Skulle vi säga en siffra? Siffra, dra till med 22%. Det hoppas vi. Ja, det 22 man säger. Nej, 22%. Ja, 22%. Ja, okay. Nej, men jag tror vi tackar att ni ville ställa upp och komma hit och ta tid. Tack så mycket. Ja, tack så mycket. Ja.